Fotbollsmedia, välkomna. EM Portugal. Toppform hos grabbarna, bra tryck i buggarna. Jag är en stor rappartist som också har vunnit en hel dag med svenska fotbollslandslaget. Jag är här nu. Men det ska nog gå bra. Sverige! Eller vad säger jag? Det är en stor dag för mig. Men det är en ännu större dag för Sverige! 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 Sverige!